God dag og velkommen til hesa hatjarløte og vekna fråskaparsetet førja så skal jeg bjøa deg øtlund velkommen og ja, og det så hever Shahinga Ini sin professor av firelester og ta en sånn tilgang for i vers her man skal professor medast så det en tillgång här man avleverar en omsökning till ett universitet och den omsökningen hon handlar bara om hur några granskning man har gjort hur hög dikten att granskning man har gjort hur stora undervisningar förelägger och rönder man häver och så eisen i två någon tar man ganska blir professor i en klinisk konfage så tälja eisne till kliniska röntgenar som man hever som av medaljar tudningarmiklar och i lakna frö i fagen. Och Shahinsa omsökning så blev mätt av serfröingen från en norskon, en svenskon och en danskon universitet innan 4 smittesjuke öde som man blev dömd och mätt och via vår innanför sitt seröj. Och här är ju så tända medingar nämnt einmalt mätt Shahin av era skickajan till det eller ta han så fick utlännelse att bli professor i smittesjukan och därför han så att halta professor för lästron för dig. Så mina damer och herrar så må jeg bjøre velkommen til Shahinga Ini professor. Tusen takk for det, professor Magne Mohr, for dine vinnerlige år. Og så vil jeg gjerne ikke til om velkommen her, at lust i det, og eisen tid som følger vi online, ikke velkommen. Og vil eisen takke Fråskaparsetet Førja, for jeg med mulighet for at halte en professor för läster i samband med att det blir en utländare som att fungera professor i smittesjukon av Fråskaparsetet Førja. Jag får se några år i det för att hålla mig innanför max 1 timme. Och mitt fokus är det som är av en kärme mest för kliniskt och granskningsmässigt och det har varit jökengängan det som kallas sepsis. Det heter blåeitran av förskål, blåeitran. Jag får bruka året sepsis för att nu är. Och jag har en titel här, jag skulle lägga sig jag får ta sig förskål men mina presentationer är enskål. Så folk som inte står först, jag skulle vilja vi. Min titel är sepsis från Hippokrates satui och upp till akkuratui en service som säger ut till att fortsätta utan ända. Hvis vi tar några överskrifter sövliga från det som vi vet om sepsis, det är bara några överskrifter med av allt, så kan man föra helt efter 2500 år till han voyagetna laknan Hippokrates som var en känd grisk lakne och han luschte långt ta hotätje sepsis och sjukna sepsis. Sepsis mestjer av griskon att näka rottnar att okkurs ferie för rottnelse. Och observationen här är reell, tog att ta
ting råtna så är det ju mikroorganismer som är involverade i att nybråta också. Och det är i princip det samma som händer tar vi det runt och allop från mikroverum. Det kan vara virus, det kan vara bakterier, det kan vara parasitter. Ja, men så är det potentiellt en nybråtning om vi inte klarar att stäcka processerna. Hvis vi så får mer än 2000 år fram i tiden så är vi i Wien, i det estrisk-ungarska rydtje, og 1820 cirka, og her var det en voyagerten lakne som er at Semmelweis, han var lagt og granskare og arbeidet i noen barselsjukhus i Wien, og det som han frykta i aller mest var barselsfeber, som var en deilig, ser og alvarslig sjuke, som gjør det om seg her koner 8 bøten. Og det som man observerer i Wien var at her var tver høvestelter til fødslandar, en delt hei løsmører som tog mot bøtten, og en delt hei laknalesand. Og man observerer at de tale var negv hakre her til laknalesande tog mot bøtten. Og så spekulerer i Semmelweis i kvui, og han observerer til at til laknalesande til rønda lærer seg anatomi via dissekera loik, og til får beinleis fra disseksjonssalen til fødslandar. Da han så implementerer til at laknarna skulle vaske hender, og er for fra disseksjon til fødslandar, ta fall det til samme tal som gjøsmørene hødde. Så dette var den første store viktige observasjonen om hygieneeffektene og i smittesjuk. Hvis vi fortsetter, så er det en som vidføring av hørst nekve om til en dansk fysiolog og professor, Ludvig Panum, som nekve har hørst om gjør det store kanninger i Førjøen, cirka 1846, her han kanner i messlingene. Og han beskriver faktisk som den første globalt, det som kallas flokksimmunitet. Det begrepet vi da har så nekve om i samband med korona, det ble ment i Førjøen. Men det som nekve ikke vet så nekve om er at Panum var en sepsisgranskare. Han har en periode av Kiel universitet her han granskar i sepsis. Hvis vi så spåler tøyene fram, så er det kommet til 1913 i Tyskland, og Tyskland har langt å ta en øyelig sterk kemisk industri, og en farveindustri, malingindustri, og her mente man til første antibiotikasløgn som kallas sulfapreparater. Vi bruker det stadigvæk til å vidge til blørbrunna, til som heter Leukosil, er et sulfapreparat. I 14 i England mente man så penicilline, og i brorna må man si at moderne medisin er helt oforrenlig vid til å mangle antibiotika. Det ber ikke til å operere kyklinger, det ber ikke til å gjøre kemoterapi, det ber ikke til å transplantere organer, det ber ikke til å gjøre biologiske vidger. Om vi ikke har mulighet for vidger til komplikasjoner som alltid får komme via antibiotika, så er vi klart postulere at det er det største djøknebrottet i moderne medisin til at vi har effektive antibiotika. Hvis vi færes inn fram til halvtrusjonen, da har vi en øyelig kjellig farsøt globalt her bøtt, finka en virussjuk som heter polio. Det var så alvarsamt, da bøttene ble sjuk, så hilde de pæt vi andre. Det var Arnvid hadde intensivt eldre, og Arnvid hadde utviklet antikartol. Det ble gjort en massiv innsats for om man lukkes faktisk på øyelig stort at vi utviklet en serie effektive poliovaksin som vi da finner så igjen, og polio eksisterer i prinsippen ikke langer. Døme på suksess ved koppsetting. Hvis vi fortsetter opp i trusjonen, halvfjersen, til først har vi få ment det som kallas intensivt alder, vi får ment andingartol, dialysetol, vi får bedre diagnostikk, og vi får særlagter som er spesialiseret i intensivterapi, og til avgjørende tar man ser sjuker av blåeitran eller sepsis, då tar enda man ofta en intensivt alder, og har tørrfyre hjalt vi andingartolen, og vi dialysetolen, og vi serfrøyngen, og til fikk man så først ta. Så det er lukket som noen iveskrift som jeg alltid har vært tøtningamikler imot til hva det er i det. Hette bare for å nevne atter at Panum hei en periode i Kiel i 1806, han gjør det djårakanninger, og her observerer jeg han og eksperimenterer jeg, og prekvar jeg til at det var akkurat et toksin, giftstoff, som somme bakterier, til særlig at gram-negative bakterier, E. coli til dømes, kunne utskilja og ta giftstoffene til å gjøre symptomene. Det ble publiseret i bibliotek for leger som de suttet til høyre, og det er heimsens eldste vøysnalige teori. Det er faktisk et dagsferie. Det kommer stadigvæk ut. Nå er det blitt mer et medisinsk søvlig teori. Antibiotika har vi nevnt, og det var avgjørende under krøynen, Ørn Heimsberg det, at det var utgang til antibiotika imot til svarvidger. Hette er ikke ekvislig bøylad. Jeg vil lykke å si at dette er vi samtidig fra foreldrene, hette publiseret, men det er en vind som viser ta fulminanta sepsis, kan man säga.
Og det er for så vidt en relevant mynd i førjen, til vi høtte en periode fra 1948 til 1995, her vi høtte heimsens haksta, tuttlaget av meningokokksepsis, vi har en bakterie som heter meningokok B. Og dette badene hever just til slæge sepsis, og ta foreldre bengen for at bøttene får meningitis, og til lagt andre eisene. Da tar man ofte om plettar og hona og så framvis. Det just hentan sjukan. Dette er så et bad som hever fulminantan sepsis, og av myndene kan man faktisk sutja ølja nek som ett kjenner ringaste formene for sepsis, bare av vaksne og bøttene. Jeg skal ikke bruke så lenge tog på det medisinska, men vi så ikke at baden ser av hovedet til tog at man er vidtjørste øye aggressivt ved veto. Baden klarer ikke halda seg trusht. Det samme galdende for vaksne sjuklingar. Det som hender ved sepsis er at agrana blir åtatt der som man misser sitt intravaskulære volumen, og det skal kompenseres ved øye aggressivt ved veto vidtjør. Badene ligger i respirator, badene hever organsvujtjan, lungene rykker ikke, badene får dialyse. Og så et som er øyelig etkjent ved sepsis, og ganske særlig ved meningokokksepsis, det er til om de ikke at fingrene og føtterne, så sørger de at tattene og fingrene er svarste. Og badene får sannolikt å missa kanskje hender og føtter av ned, og iveliva kanskje utan det. Og det er tog at man hever at fyrbrygte ved sepsis, som er en øyelig alvarslig komplikasjon, her blodstørsknar systemet, altså det system som gjør til at vi gjør blodtappar eller bløa, det er leie og det gjør vi hese ekvislige symptomene. Jeg atler eisende at nevna nekker iveskrifter om infeksjonssøvn i førjun, kan man si, at det er førske smittesjukesøvn, og det er bare nekker som jeg har valgt, nekker iveskrifter som jeg halde jo avhøver der. Så det er ikke så for kjøtt. Spedalsko sjuko, halde jeg språta det til. Spedalsko sjuko. Spedalskheit av danskon, leprosy av enskon, er en alvarslig tuberkulosesjuka til sistnabadene til det vanlige tuberkulosene. Det var utbrett i mye-øldene, og det var et størst problem faktisk i Vesternorra, og i Førjun, og i Íslande. Og det er også tydelig på at vi kanskje vi som kommer ur Vesternorra, vi har kanskje en genetisk diskusjon til ikke tåle så vel spedalska sjuk og blir sjuk av det. Det er ikke alle steder i heimen har haft disse sjukene. Det er nekve teorier om man skal ha en genetisk disposisjon til å bli sjuk av spedalska sjuk. En sera stigmatiserende, invaliderande sjuk ta. Hon är för så vidt utrotad bortsett fra at det er noen herfa hotspot i Etiopia, finner man några tillbor og man gjør det stadigvæk i India. For å fortsette, så vil jeg nevne meslingarna atter. Så vi har en særlig meslingasøve i Førjun, og til vi Panum eisen dokumentera, og til her vi flokksimmunitet. Til vi har vært isoleret gjør det til at det gikk øyla lengt tog mellom hver ferie vi finner meslingar. Ofte under 100 år. Da meslingar så kommer atter, da var det ønsken av livet som har haft meslingar, så man mist flokksimmunitetene. Og tog rakte meslingarna nek herrer i Førjun enn i kontinental-europeisk London, her meslingarna kommer 3-4 år. Så vi manglar av flokksimmuniteten. Og jeg er alltid øyelig fascinerende at flokksimmunitet er beskrivet i Førjun, og det er det eneste vi har snakket om nesten non-stop, men vi har snakket om korona. Så det kommer made in Faroe Islands, flokksimmunitet. Og man kan føre det videre til 2020, her COVID kommer, og det er nevnt. Så er det en sjuka som er mannevna sjålande, tog hun utløste en av Nobels vislønn i 1904, og det er hudtuberklar. Det er vanlige tuberkulabakterier, men det sitter bare i huden, og akkurat som spedalska sjuke, er det sera sosialt invaliderande å hava hudtuberklar. Man fikk øyelig misdannelser, og man sa forferdelig ut. Kallas eisen lupus vulgaris. Så kommer vi til tuberkulansjon, som alle føringer har hørt om, og rea stadig vekk. Og det har alltid vi funnet til at vi hadde korona. Tuberkulanen sitter her, og jeg har det sånn at tar vi tås om tuberkular ved sjuklingar, til ångte finner vi tuberkular eisen i det, så føringar særlig sensibler i 4 år tuberkular, og det er nok akkurat søve, og det er vi var så harskt rakter av det, så det sitter som et psykisk traume i føringen. Chlamydia psittaci. Psittaci mest papageik. Det er en øyelig særlig bakterie som vi så i føringen finner fra havhest. Så har vi langt nevnt at vi hadde et øyelig alvarsligt utbrott, heimsens største utbrott, av meningokok B fra 1978 til 1995. Og største alle førske familier kjenner omkring som har haft meningitis i perioden 1978 til 1995, og nekvar til å være en mist omkring i familien ut av perioden. Botulisma, en omneførisk kjent smittesjuka, ikke nekv individ som har haft den, men det er en særlig førsøver her, og det er jo hvordan man har
hantera traditionella förska mat och inte optimala mat och finge botulism. Och det sista vi nämner sån det SARS och covid. Hette en mynd som i själva teach i Addis Ababa i Etiopien att samtidigt hette en kona vi spedalskesjuk i 2011. Och hon hever det klassiska teachene till spedalskesjuk som laknar kurser ganska ångt att läsa att det lås medicin. Att man missar typiskt fingrar och man kan missa liksom ytterpunkter av kroppen. Det kan inte lösa med nösen och man får ofta öliga missdannelser i anledningen. Och det är eisen socialt öliga stigmatiserande. Eisen i Afrika. Och så är man sjön det rejäla bench för smitta så folk rest timon. Och vi känner ju sövna att vi förr blev det mer vitande parkera himmen on hanar och skulle inte komma i rum. Vi har stavkirknar i norra här visst det var stavkirknar i norra så var det små hål och upp här det som heter spedalskesjuk kunde stanna utanför och fylla vi gudstjänsten. I helt självt är det fascinerande hon kunde binda utan fingrar utan tumlar. Mässlingarna är en sjuka som vi öll som är född av 1940 har haft. Cirka 1940 fick vi dock MFR-vaccin och så har vi inte haft mässlingar. Alla ställen här man klarar att vaccinera mer än 55% av bötterna existerar mässlingarna inte. Efter kan inte Japan publicera bibliotek för läkare och han skriver eisande riker om det som eisande är omsett till ängst om flocksimmunitet. Hutuberslander akkurat som spedalskesjuka, socialt invaliderande, stigmatiserande, kanske inte så deilig sjuka, men sera stigmatiserande. Och tog var det en revolution där man fick vidger. Och det var ljusterapi som Nils Finsen fick Nobels heislön för. Och vi stannar faktiskt statistiskt stadigväck som till landet hem som är flest Nobels heislön. Vi har ena och tog vi det så få. Tuberslande hette en mindre som jag har tid själv i Etiopien efter samtidigt. Det som jag vill bruka myndena till är att fortälja att hese som vi söker av vinster så i bushen från huarlit någon kunde vara kycklingar i hospitalen i havn i 1932. Ta vår folk så sjuk av tuberslande som är så i Etiopien ett väsnett. Och vad söker vi den? Och vad till vänster söker vi den mynd en dronj han är cirka 12 år och han har svåra tuberkulos i buschen. Han har ganska 25-30 liter vett i buschen vid tuberkulobakterier. Och han ser ganska sin irrväkt ut men till han inte. Han är klädd hvis det söker anlite så har han ånga kjolkar, han är svärt undernärad. Tror jag bättre kan man kurera det eisen i Etiopien. Och om det söker vi en unga kvinna mitt i tjonen som eisen har tuberkular. Hon är sera sjuk. Och den etiopiska torneslakten här, han brukar en metod som det brukt i Etiopien till att mäta om undernäring och det var simpelthen mata omkretsen av ivrarden. Det var en väldigt god metod faktiskt, hvis du känner referensområdet här du bor. Så vi hade faktiskt lika nek tuberkular i Färjön och vi hade ganska mera råknar vi än London och vi hade lika nek som man har i London som är ringas fyra ut av i tuberkular. Och det är till döms Etiopien, Sydafrika, Philipsöarna. Så ringt vi här i Färjön och kursade upp till cirka halvtrus. Och från trus av värstövan så nekbed. Och nu har vi ett öliga latöl. Så hade det fascinerande att veta och kunna fortälja att det var förser laknar som Axel Paulsen i havn som gör det hemskända tuberkulagranskning. Alltså vi tar så ofta om att det blev inte gjort fantastisk medicinsk granskning i Färjön för det passar alltså inte. Han har publicerat hemskänd studier inom tuberkulos som han eisen publicerar av utländska malon. Och jag har varit till stora kongresser här och här man är till tuberkulosföreläsare och så knappt jag dockade referenser upp från 13 vid Axel Paulsen. Tror jag han har till bästa studien som fortalt om natursövna vid tuberkulos. Och så hade jag det öliga fascinerande att han eisen publicerar tydliga grejer av förskål till döms om tuberkulosa meningit. Natasjukan här vi tar så om. Och det speciella vid natasjukan är att det är en öliga glögger kommunlagt som ger en observation i Färjön. Och det är så fascinerande han här i Färjön visste till att i Europa tar sig man om att det var kom en mycket lugna brunn i borgarskapen här folk hade papagejer som de importerade från Argentina till att vara moderna. Hur så kopplar jag han till det var inte Google, det var inte PubMed, men han satt och läste ombart, gå till det och vara orienterad om vad det hänt. Och hos han så är också om att det kunde vara som sjukt det då inte säga, men prövade sen till London och det var bara en lagt i London som tog att det ska då han fick det till att växa fram och konklusionen var till att det var
papegeiga klamydia som vi hötte i förskan havhäst. Jag ser allvarslig lugna brunne, här ungar badnakoner ofta döje av tog. Men det gittis har vi nevnt, og jeg må nevne det atter, til dette var et øyelig størst og ekvisligt utbrott. Jeg har ikke vidt tåsneg under det seneste årene, men det som månen å ta og nå til at nå okker utbrott enda i 1985, og vi vet faktisk ikke hvor det enda. Vi tar en forklaring på hvor det kom i 1988, og det enda vi at over 300 folk hadde disse øyelig alvorlige sjukene, og så forsvant det atter. Tøy har vi ofta hugsa kan det komma atter. Här har vi den genetiska disposition till att vi inte tåla meningokocker typ B. Det som är positivt nu är att vi så gärna det händer har vi finns en effektiv vaccin mot meningokock B. Det vill säga om det skulle komma atter så kommer vi vaccinera alla föringarna. Och så är det slått och heter en potent vaccin som rycker väl. Botulisman vill bara nämna att vi publicerar en grein samman vi Högna Djurhus och narkoslagt som är pensionerade som faktiskt är en sepsisexpert vill säga. Här vid lust botulismsövn i färgen och han är själv vidgers nekvar att ta med tillbord. Och som den sista infektionssjukan som vill nämna i kaleidoskopisk om förskare infektioner är SARS och COVID och i haltet till öl och avhåverst det som vi har gjort i färgen. Och tilldömes till att vi klarar att stäcka första bilden som vi gör det så kött och effektivt. Vi var nummer 1 i hem. Vi var i Taiwan, i Sydkorea, i New Zealand till att stäcka det. Och det som är än mer imponerande är att vi klarar att välja och Edsheim. Det kom ångande in i Edsheim och det gamla blir vaccinerade. Och det är unikt. Det är ångande i hem att det lyckas. Så det hade vi att kunna vara stolta av. Så vänder jag att till den reje traveren som är en kärmefyr. Vi det liksom lever i min introduktion. Och det är sepsis, det är blåeitran. Och här är det tvär mynter. Den första är målningen till en bretsk malare som heter Luke Fields. Målningen från 1845 i Haldan Hongra Tate Gallery. Jag vill inte säga han i verläggan. Målningen heter The Doctor. Och det som vi suttjar till är ett bad. Och här är inte några slanger, här är inte respirator. Här är inte ljus som blinkar, men det kan saktans vara akkurat lika sjuk som det här baden i Rotterdam som vi såg i Jan som är eftervis här. Men vad kunde man ta? Lakten kunde sitta, observera och trösta och kanske lära okkurst så att han lakten i Rotterdam som vi gör i 2008 kan bjärga till baden. Till gräsning är viktigt. Sass inte väl här, men i bakgrunden stannar för äldrene. Ser det bekymrad. Jag ska lycka säga att Luke Fields, han har ett bad som han visste av tyfus, sepsis, tyfus blåeitran. Möjligen är det som behöver inspirera till målningen. Jag har tagit som baden i Rotterdam och ett känne som man ser. Och jag vill nämna till att det som är huvudstrobeleisen generellt om man har allvarliga blåeitran eller sepsis, det är inte mikroveran eller mikroorganismen. Det är inte parasitren eller bakterien eller virus som kommer in i vår kropp. Det är faktiskt vår egen immunvärje. Vi har en så potent immunvärje att hon hävdar vi överreagerar och man kan säga sin program. Vi är ganska släckligt designade och brunaliga och han vill uppfunna moderna medicin och antibiotika till att överleva sepsis. Och det var en läkare som är Thomas Lewis som är alltid beskrivet och är väl enskåd. Det får jag bara läsa det upp på enskåd. The microorganisms turn out to be rather more like bystanders. It is our response to their presence that makes the disease. Our arsenals for fighting off bacteria are so powerful that we are more in danger from them than the invaders. Här hade åkara reumatologer, de vet allt om vad är problemet att åkara immunvärja överreagerar och ge mer skeja än nytt. Och det var det vi såg att folk blev extremt sjuk av SARS. Det var en överaktiv immunvärja som skadade kycklingarna. Och då blev vittjörna vid covid, vid sväran covid, faktiskt att döva immunvärjorna. Det är några helt simpla figurer som pappa min designade till mina PhD-värjor och pronaliga. Det som jag pleier säga till det är att hver uppstående sepsis och symptomen och sjukna och dejlighet, hon uppständer av vujvötlen här immunvärjan hittar mikrovärjorna, alltså mikroorganismer. Här bakterier, parasit eller virus hittar också immunvärjan. Här är en vujvötler och här händer krutje och det är det som avviskar oss och vid är vujvötlen här till sammanhanget. Infektion och sepsis är ett spektrum.
man hever sånt imiska gradrater. Hvis vi hittar figuren til venstre, så det fleste infeksjonstilbordene sånn relativt milder. Det kan være blørebrunne, det kan være en blod til lungnabrunne, det kan være tjahålebrunne, det kan være midtlørebrunne. Og ofte er det klare immunveien til, og kommunen lagt hjelper til ved ankre tabletter, og tar sjuklinga suttja vid angående sjukhus, og tar utvikler ikke sepsis. Men onkel til oansett hva laknene gjør, og hva vidger man gjør i praksis, så utvikler sjukken seg til sepsis, man får en mer diffuse aktivering av immunveiene, man får mer alvorlige symptomer, tar vi man innlagt og ender til åkken av sjukhus. Så det nøkker, oansett hva vi gjør av sjukhuset, så utvikler sjukken seg, og det blir for organsfusjon, ta kommer vi til det som heter svær sepsis. Og så det alle sjuka små intensivdel som ikke klarer å holde blodtrykk, og det var det myndene vi så i Rotterdam, det er også septisk sjokk. Og en deilighet, at de er talt på i 30%, oansett hva vi gjør som lakner. Ta immunverjan hittar bakterierna, och här är bakterien patogen överst till vänster. Så här har bakterierna imiska molekyler som kallas PAMPs, patogen associerade molecular patterns. Och de bakterierna och de molekylerna hittar vårt immunsystem och så händer en aktivering. Våra immunchickna röjnar så alarmera kroppen om att vi har en troblag. Man kan säga att immunchickna ringer 112 i öster och väster för att aktivera våra immunväg. Och ta brukar det energi man kan kalla det SMS eller Messenger till cytokiner. Och det här gick lagt nästan från här vi tar blockerar cytokiner till det som heter biologisk switcher så hjälper på gikt. Men det är samma till aktivering av cytokiner per allan kropp och så får vi det ena ohensiktsmässiga överaktivering av immunväg och vi får sepsis. Detta var crash course i sepsis för dummies. Och på 4 slides. Nu får jag att till mina grashing. Och jag tror mer att liksom att nu är att min egna granskning och tarreitraven är sepsis, blåeitran, livshättande infektioner, men fokus har vi varit på imiska aspekter vid sepsis. Först i nollen tar fokusera i mest på sjukgreining, diagnostik vid sepsis. Om man ska ställa en diagnos så ska man kanna sjuklingen, vi kunde ta blodrundor, vi kunde diska för bakterier, vi kunde ta röntgenbilder och allt det skulle vi bruka för att ställa en diagnos för starta vidgärden. Ett som vi brukar till blodrundor och vi och de väl har en goda infektion, ett gott akut fast protein, en god markör för infektion. Och tandmarkören som vi har brukt sövliga så finns det forskning ett serieaktivt protein och vi brukar kvänta stadigväck och kommunlatna brukar eisne. Att här skulle jag vilja köpa penicillin eller inte köpa penicillin. Tandmarkören kom att center under press, finns det noll till det var några firma som hade utvecklat en nya blodrund som heter Procastonin, kostar touch för mer och det skötte till att det fungerar så mycket bättre. Men där kan inga som tar runt att sälja blodrundna vi var inte alltid lika goda, det var öliga små studier, öliga få individ och ofta öliga selekterade patientpopulationer, ganska öliga sjukfolk som låg intensivt och inte en mer generell population som vitsutja som kliniker. Så det var mitt första fokus. Och hövsgreinen utog var en grein som blev publicerad i Critical Care och hövsammanbeten var procalcitonin versus serieaktiv protein. Detta var något som är gjort i Odense, att det var en stor klinisk handling här vi inkluderar nästan 500 sepsisjuklingar. Det är ett öliga tungt arbete. Det är inte frisk folk eller folk som har en fri eller sjuk. Det är kritiskt sjuk folk ofta tar en öliga erbjörn bara för samtidigt. Det som man kunde inte göra samtidigt, så måste man ju snacka vid det här erbjörn medan det var kritiskt sjuk för samtidigt. Men man kan så säga att det är ett öliga ströj att få det jöken först, men man får ett öliga gott, man får något som ger öliga stormon till sist. Det var nästan 500 sjuklingar som blev inkluderade, men det var så delt upp i imsa kohorster. Detta var den första, den mest milda kohorsten kan man säga. Och här var 104 sjuklingar inkluderade prospektivt i Odense. Och det blev så delt upp, och här var en bölke som visste inte av infektion. Klinikerna hade illgrund om infektion, men det hade inte infektion. Så kan man spela sig om kunde ta brukarsanlägg dessa 23 sjuklingarna till vinster. Ja, det tar den perfekta kontrollbölken när man ska göra ett diagnostiskt teststudium. Man måste inte samarbeta en blodrönt vid sjuk och vid bloddonorer eller fullständigt friskfall. Man måste samarbeta vid sjuklingar som hade som symptomer, här illgrund var om det som sjukna, men här sjukan blev ruled out. Så till den perfekta kontrollbölken. Så var det 32 sjuklingar som
høtt infeksjoner, 8 sepsis, 24 vid sepsis, 22 svera sepsis, og så var det 21 som vi måtte ta ut til det var oklart. Høvesurslitet i figuren her, og hentan statistiska metoden heter Radio Operator Characteristic Curve. Det er en øyelig god statistisk metode som man kannar diagnostiska metoder. Hon kannar både sensitivitet og spesifitet i som analys, kan man säga. Metoden var utviklet av bretskon statistikeren under Anna Verskruch for at finne til om bretske radarer detekterer av tysk bomflåfer av vei til London nå vel. Og dette var høvesmetoden vi brukte til å konkludere, og det ble faktisk konkluderet at CRP er en godblårend, er alltid glad for CRP som vi stadig bruker, og prokastinin tappte faktisk i samarbeidelsen her. Og dette var en kanning som hei jo eller størst impact i Danmark, det var nek som tydde på at prokastinin for å bli rutlet ut og inkludere rutinmessig, men det ble stegget av hesten her. Og ettersom jeg fikk et urslit som skilte sin bort fra, så var det øyelig godt å ha bølger funnet det samme stort etter nå, så står man sterskere. Så får jeg fortsette til det neste området som jeg fokuserer på i min gransking, og det var egentlig samme period som jeg kan ha i sjukegreining og diagnostikk. Det var mer basal laboratoriegransking, her vi fokuserer på immunitet, molekyler, cytokiner, mer laboratoriekanningar, blårøyndakanningar. Og det er et begrep som den er brukt på, som vi kallar translational research, som er de øyla vel. Og det handler om at man røyner at speeda processen upp fra laboratoriegranskning til budget. Det vil si at man skal omsette urslittene fra Jora-modellen, fra laboratoriegranskning til kliniska budget kjøtast mulig. Og til liksom tror man kallar det translational research. Og hese 500 kyklingene som vi hadde inkluderet, hadde vi kjønt øynega blårøndra, og det resulterer jo helt nekva greinar i samstarv i Imson Bølkon her. Vi kan ha et mulig aspekt ved immunitet og immunologi ved sepsis. Jeg får bare nevne en grein som dømer nå. Det var en grein som vi publiserer en gåen bretskon immunolog som tog ut. Her hadde vi så hukt at en proinflammatorisk cytokine som var nok så nøybeskrivet ta, nok så nøyt, som kallas High Mobility Group Box 1-protein, HMGB1. Og så kan vi eisne en markør som vi hørte en hypotese om hver en markør for antiinflammasjon ved sepsis. Og han kallas solubel CD133. Det er vurst at det er en øyelig god markør til reaktiv hemofagositose, hvis de har interesse for å lagt den her. Ta er SCD133 tårnhøgt, og man kan faktisk bestille det i Aarhus, hvis man er ildgrunnet om reaktiv hemofagositose. Her valgte vi å bruke sinde sjuklingar, og hese 120 sjuklingene var nækka sjukere enn de første som vi tås om, de første 154. Her var det 4 sjuklingar som hadde bakterier i blånen som ikke oppfyllde sepsiskriteriene. 41 ved sepsis, og 39 ved svera sepsis, og her fikk vi septisk sjokksjuklinger på. Det var bare en septisk sjokksjuklinger på i første kohorten i den dian. Her var 6. Og okkar høvesanalys er for ikke bruka tøy på at forklare den og greinlige, men vi gjør det til at vi kan om det var korrelasjon mellom HMGB1 og proinflammatoriske markører og til varta, og vi kan om det var korrelasjon mellom SCD133 og antiinflammatoriske markører cytokin og til varta. Og så funnet vi det eisende til at SCD133 var korreleret til ringa prognosa eisende. Det er best et døme på mer immunologiske, mer basala gransking innenfor sepsis som jeg har vært involveret i. Vi fortsetter, da jeg kom til ferie i 2011, da valgte jeg å fokusere den perioden mer på mikrobiologi. Det vil si jeg sendte vekk fra sjuklingen og så inn i mikrobiologisk laboratorium hittet bakteriene. Det var for å finne til hvilke bakterier har vi tropelaget av førjen, hvordan er resistensminsten i førjen, rikket han vidgen vi djeva til kyklingene i førjen, mot hva bakteriene tåler og ikke tåler, og så fokuserer vi det eisen på multiresistente bakterier og på utbrott. Vi har vært noen utbrott da. Og til lærte øyene jeg har ikke arbeidet ved smitteverje og ved utbrotten i Danmark, men her lærte øyene jeg sammen med William Smith-Sala. Og nekva tog vi rønte ta og gjør det ta halte vi fikk og vi tatt lært nek mot til korona kom. Jeg får eisen her bare å nevne
ett enkelt fokusområde som vi där är innanför, inte nämna allt vi där görs, men tack ett döme och till och utbrott vi VRE, vakuumsinresistenter enterokocker. Det startade i mars 2015 här vid att till vill börja finna ölresistenta bakterier av LS. Och vi skilte det inte ordentligt och också om vi tar en tropleik. Och vi gjorde en stor insats vid att röjna stegade. Men vi måste ge upp. Det utvecklade sig och det spjalt sig och vi tar till slett orsk och resurser till att kunna stega det. Så i januari 2016 var vi nöjda till att ge upp och acceptera att bakterien var i följen. Det var nog snägt fram i fjällmillarna, dessa här VRE-bakterierna. Det som vi valde att göra var att helgenomsekventera isolater. Och det var för att röjna att präkva, var det några vi hade skapat i följen? Var det homegrown i det? Var det några vi hade skapat i följen vi brukar? Och några antibiotika och brett antibiotika? Eller var det några som var blivit importerat till följen? Och det resulterade i en grej som vi gör i samstarv vid Statens Serum-institut. Här vi präkva var akkurat som man brukar DNA och kriminalsätt. Vi kunde präkva helt naggrejliga. Dessa bakterierna kommer från rödsjukhusen. Och det vi kunde präkva till att detta var souvenirer som först kycklingar hade vissa retor till att det hade varit vittjör i Danmark. Och det kom hem kycklingarna och det var ganska sjukt i hästen, men bakterien hon slår sig ner i åkara tarmflora och då man så blev inlagt där till åkon, så spjaltes atlastan och det var atlastan. Och det är en bakterie som är högst specialiserad i sjukhus ungefär. Av gulvon, i miljön. Här man har kanna fysiska objekt av sjukhus så finner man det atlastan. Det som vi lärde av här som var är att vi må också ta vi sända så nekva kycklingar land. Jag vill postulera vid detta land i hemmen som sänder flest kycklingar till Vidger. Jag har råknat vad vi sända. Och hvis utlänningar skulle sända lögane till Köpenhamn som Vidger så det har sänt 25 000 kycklingar varje. Hvis Sverige skulle sända lögane kycklingar till Aten som till Vidger som Vidger Köpenhamn så det har sänt 500 000 varje. Så det säger sig att vi är en särliga stöve. Här är några potentiella vandrar som vi skulle huxa tar vi det lite vulnerabelt, hälsovärst, längt alai. Jag vill så säga akkurat vi är stövningen gå i följen, men det tror jag att hon blir näck bättre i Köpenhamn, för det har gjort en så stor insats här. Så det reflekterar sig, vi där finns ju nytta att ha en tilltöken som man har gjort i Danmark, så vi har en mindre troblaga. Då valde vi till att ha närhet i här, att göra till att vi kan alla förska kycklingar som blir inlagt till och att nu har vi inlagt utanland, inklusive Danmark, 4 multiresistenta bakterier. Och vi finner öliga lyd. Så det tyder på att det gånger näck bättre i Köpenhamn det vi kan ta in nu. Jag fortsätter. Och det är kanske till det gräschen som jag har haft störst impact i kurser som jag är involverad i. Och nu kommer vi in på det som heter, jag ska lyckas säga att jag har arbetat mer vid laboratoriegranskning, basalgranskning, immunologisk granskning, blodrönder. Jag har inte varit aktiv i epidemiologisk granskning som öliga kollegor är och har varit. Och det är en öliga störst tradition i Danmark för epidemiologisk granskning. Jag kan säga att det är fräckt att det är nämnt, men det är det inte alltid. Men till det att danskarna har så går register, man kan träcka så stor dataset ut och arbeta på det. Och det är också boilergranskning som man inte har pengar till. Man ska ha en gå tält och ätgång till register. Det som jag har granskat till är realia dors. Jag har brukt flera miljoner om mina PhD och bara på laboratorieutgöra. Så det är nekva grunder till att det kan nästan vara väldigt gott att fokusera på epidemiologisk granskning. Epidemiologisk granskning är särskilt viktig. Ty hon fortäller om vad för sjukby vi har. Så jag valde så till att pröva något nytt som jag inte har prövat för, utan kanske ha en förstand på det. Och jag borde kanske ha kannat närmare än förgångt. Men att göra en stor kanning i sepsis-epidemiologi, alltså sepsis-tuttleika i följen. Och här får vi det eisne hitta att sepsis deilighet i följen, deiatöl, och sepsis-etiologi, och etiologi är mest kvörja mikroverer djeva sepsis i följen, och eisne kanna kvörja infektioner, kvärskita infektioner till föringar sepsis. Men det lukkades, och det var mer helt än förstand. Jag designade ett studium som egentligen var ganska nästan omöjligt att göra, men jag fick en PhD-läsare som klarade att göra det omöjligt. Det var som Maria Marskovic. Och det enda ju hessa grejen här som heter Epidemiology of Community Acquired Sepsis in the Faroes, a Prospective Observation Study. Och den stora feilen att det går att göra det var att göra det som en prospektiv observationell kanning, istället för att välja att träcka data ut från diagnosdatabasen och på sepsis. Så vi vet notoriskt ganska
Negveri sepsis än innanför krabbamein och innanför ganska kolitis och så vidare. Och diagnoskoden till sepsis hon är katastrofal. Det vill säga junk in till junk out. Ta du bättre inte data ut. Vi tar att ha en prospektiv observationellt studium så får Maria Markovic in utan enkelt kycklingen prospektiv från det till det och läsa ett papper, hukta ett data och klassificera kycklingen. Då kommer vi så redan tattare sannläggarna än man gör vi att träcka kanske junk data ut. Och det skilte vi fast kört har vi gjort det, men det skilte reviewers. Och tog ända i händan grejen som en hövsgrein i International Review innanför sepsis i Lancet. Och hon är en hövsreferens i WHO:s sepsisrapport. Det har vi aldrig drömt om, det har vi gjort det kan inte. Det som hon hukte att öllon vaksna som blev inlagt av medicinsk delt och LS i 18 månader. Öll var vi. Här var eisen några tusen böt, det fokuserar vi inte på. Du tar vattendelten hört under medicinsk delt. 3615 vaksna kycklingar var inlagt av medicinsk delt och LS i 18 månader. Och vi sitter till överst till högre, här är det 2302 som inte hade infektion. Det vill säga att det var inlagt utan att infektion var trobläsen vi tar inläggen. Hvis vi fortsätter ner så ser vi att 1400 hade infektion som hövstrobläg. Det är negv. Och hvis vi sitter nästa överst till högre så ständer 191 och tar vårt här kycklingarna som fick en infektion medan de var inlagda. Och tar man för en infektion medan man var inlagda så plever det att säga att det är det största problemet man har när man kommer in vid entreprenör. Det ska hanteras. Firman vid infektionsmedicin till tanddiagnosen hon ändrar alltid över. Hon är den farligaste potentiella sjukan för kycklingen ansöker det fejla långt ner av listan. Så faktiskt är det nästan 1300 ut av 3600 som hade infektion som tar hövstrobläge tar det var inlagt av medicinsk delt och LS och genom 18 månader period till öljehötöl. Och det blir till öljehötöl. Och hvis vi fortsätter ner så kunde man dela upp, ja men det var inte ett som hade blåajtan eller sepsis. Det var en först som blev gamla koner och äldre män som blev inlagda vid vanliga blödbrunnar från Edsheim utan det här var sepsis. Det är ända så här det stände 441 vid infektion utan sepsis. Så i fortsätter ner så var det 503 fors som hade sepsis, som uppfyllde sepsiskriterierna. Och 296 hade vanliga sepsis, 236 hade svära sepsis och 21 kycklingar hade septisk chock. Det är alla sjuka kycklingar. Det blir alla vittjar agerat. Detta är en incidenskurva här vi suttjar till att sepsis, akkurat som sådana är sjuker som lagt här vittjar, är störst relaterat till ålder. Så ångte skulle man yngst man var badalagt. För att ta det några stickår på styr och sätta några töla så var det cirka 30% av alla kycklingar som var inlagda medicinsk del som hade en infektion som hövsorsak till inläggen. Cirka 15% hälften uppfyllde faktiskt sepsiskriterierna. Så jag vill postulera till nog den största sjukebölken av LS. Men det är inte 30% av laknarna här som är infektionsmediciner. Så vi har nog bruk för mer infektionsmedicin, mer mikrobiologi, flera mikrobiologiska laboranter. Och så var det väldigt kadot vid faktiska tillvilt från TAV att grejen till Maria Markovic var enda som en hövesreferens i Global Report on the Epidemiology and Burden of Sepsis. Och det är de bara tog att här som har mätt om kanske in så att detta var öliga säkert höll vid er tattare sannolikan än hvis man har gjort en epidemiologisk handling här kodningen inte var så stärkt. Så fortsätter för att det har stått om sepsis etiologi. Och etiologi, tar vi snack om etiologi som lagt så är det, vad är årsöken till sjukna? Vad är etiologin med lungnakrabba? Det är ganska tema röjtjer. Vad är etiologin vid sepsiskyklingen? Det är ganska han en blödbrunna vid en E. coli-bakterie. Fokus av infektion till kvar största infektionen. Är det en lungnambrunna man kommer in vid? Är det en blödbrunna? Är det en holsbrunna? Och så framvägs. Det som vi funnit, var för så vidt det som man finner i ärestandet, att det som fyller mest med inlagda kycklingar till åkon till är lungnabrunna, pneumoni och till bronkitis. Och till är blödbrunna, cystitis, till pylnefritis, neurobäckenbetänelse. Och så är det som ett skin soft tissue infection, det är typisk rosen. Så är det bakterierna vi funnit. Och lower respiratory tract infection till lungnabrunna, till pneumoni. Här var två huvudskårskar.
Det var Haemophilus influenza och Streptococcus pneumonia. Till höra närmast att året Streptococcus pneumonia, det inkluderar pneumoni i namnen. Så det tror ju på att det är en öljig vanlig lugnabronda bakterier. Och det är det. Och flesta ställen är det nummer 1. Men i följen får vi faktiskt Haemophilus som nummer 1. Så kan man spekulera på i. Det kan vara laboratorier var bättre att finna Haemophilus influenza än Streptococcus. Men man kan nästan be att hålla om, ja, kan det vara att föringar röjkas inte mer och så framvis. Så vi vet väl att Haemophilus influensa är särskilt en bakterie vi söker ta röjkare för lungnabrona och ta kolkycklingar för lungnabrona. I landraserna var det akkurat som alla ärstand här var the usual suspect E. coli-bakterien. Och i infektioner rosen här var det så Staphylococcus aureus som var nummer 1 i följen. Jag ska lyckas så jag gör det också här. Ja. Ja. Vi har vi gjort någon taggranskning är just om utgrävning, om sjukgrävning, om diagnostik, om mer basal immungranskning, immunologisk granskning, laboratoriegranskning och mikrobiologisk granskning och så heter vi sepsis tryckläge. Nu kommer vi till det sista jag vill nämna, jag ska inte bruka lägga tid på det, men jag håller det är ett öliga spännande det som vi där finner på styr covid rent granskningsmässiga följen. Och vi valde nog så tulja långt i mars-april 2020 att hittas vid som gör det hälsogranskning i följen. Vi tog landslagnan in till vi var började observera landslagnan färdas runt i Danmark och tog sig om covid-granskning. Så vi ville gärna hålla upp på granskningen i följen. Och han blev ju avvisande och särskilt bölken till Paul och Maria Skål Petersen och Marnar kom upp på banan och nekver yngre laknar träckade till, tog och pauser från terapi och delesna och kom in och vi fick faktiskt fantastiska granskning på styr. Fokus var tuttlage av covid, epidemiologi och det var, jag har inte nämnt av figuren men andevner har vi just nek på styr, särskilt Maria Skål Petersen och så nek vi long covid, Eisen Gunnel Helmstall här och Marnar just en fantastiska grein om hur vi eliminerar vår första bild och jag tycker Marnar han var känd på lång sikt att tog. Och det här med Maria Skålen Petschneisen. Dessa greinarna blir publicerade, tror jag som vi slett inte pleier publicera i följen, vill jag säga, tandstandarden. Det är bara ett döme till en lång av greinarna. Jag har mist lite om det är 15 greinar som är kommande ut, om SARS och COVID i följen. Det är greinen av Marnar som just har försvarat sina PhD. Och hon kom ut i ett ser gott amerikanskt teori som heter det som är hemskt bästa teori tar man tar om nya infektioner. Så att jag faktiskt ska avsluta vi nu är liksom livet fortälja om mina granskning några hålängen och det är helt personligt det som är för sig nu om granskning hur alltid man ska granska i medicin och i hälsovården och ja. Så jag syns provokation kan man säga. Tar man granskar så skapar vi data. Alltså jag skiltar journalister att det är journalistik så skulle röna beskriva verkligheten så precis som möjligt. Och titta samma som vi skulle göra som granskare. Vi skulle röna att komma så tätt upp på verkligheten som möjligt. Och det är nog ingen ivet att vi lite granskare kurser är att dator och granskningar urslit är tattare verkligheten än något annat immun till sjukvårdsbyrå, diagnostiska kapacitet, vidgera möjligheter och så framvis. Det vill säga att till döms här datorna som jag presenterar där om tuttläkare av sepsis, datorna till Kari Rubek Nilsson om tuttläkare av colitis ulcerosus i följen, datorna till Sanna Borg om kolesterol, datorna till Marnar om krabbamein i följen, datorna till Jan Rasmussen om CTD i följen. Det är alltså bättre dator än om onker hackfröinger eller hacktalsfolk eller träckt oxt ur kosmik. Detta är det bästa datorna. Det kan kanske ringa skilja till läraren och till politikern vad vi har funnit av och till så åker erbjörn förklara det. Men jag vill klart advokera att man ska ta politiska äger om dimensionerande i ett hälsovärs och hur vi skulle vidgöra och så vidare. Så är det en stor firma är baserad på granskardata. Det är det bästa data man kan få. Och
Och så ett hjärtabatcha mer till akademisk medicin och vad det är. Det är ganska ringt att definiera, men jag vill säga här man baserar vidger och diagnostik på dator och gärna också man framlägger lokalt och granskning man gör lokalt. Här har man akademisk medicin. Och jag plejer så på samma måten att tar man gör en PhD eller granskar och så är ändamål, det kan säkert vara en imisk ändamål, kanske är det för bättre lön, det kan så fortälja man inte för. Kanske är det för prestige, det vet inte man för. Kanske är det att man finner av omkring till resten gott. Men det som man får utan att veta allt utan man granskar, det är att man lär att hantera komplexitet. Till exempel en tjärin av att vi gör någon granskning och igång granskning. Och tar man lär att hantera komplexitet så blir man nästan bättre att hantera kliniska komplexitet och till vidger är kycklingen, men inte tror att bara att kycklingen är invecklad och komplex, men jag tror att vitan är så vanvittigt invecklad och komplex. Tror vi det här var så rena vitan om hur man ska vidga imsa sjuk och imsa något. Om vi är bättre till att hantera komplexitet, så kunde vi kanske vidga mer lokalt. Och jag vill postulera att det är nog en firma som att få vidga lokalt. Vi livskvalitet, vidga tattare, här man bor och tattare så in kär. Och så är det ett ekonomiskt instrument som jag vet inte om det är min uppgave som lagt, men jag vet inte om politikerna inte slätt har sett oss till att connecta. Men grunden när man gör regionalsjukhus vid granskning i Båtö eller i Tromsø eller det tror jag att politikerna här, det här skilt här, att det får bli dörst att sända ödla sted och skulle fakturera staterna. Det är faktiskt böjligare att göra det inte lokalt, ta man kan göra det lokalt. Jag säger inte man ska göra allt lokalt, slett inte. Så spårningen är överhuvud om det modeller vi har nu är boradikt. Är ivist. Men högsändamålet vi akademisk medicin till är att få bättre sjukgräning och bättre vidger. Mindre morbiditet och mindre dejlighet och bättre livskvalitet. Hur kan man komma här? Det är bara mina tankar. Ska man ha några onormal än det som vi gör halta jottarna, här var några skannar i Sorut, man politiska hotell och ska man liksom ha akkurat som man häver mål, ska man inkludera att ha mål att man vill ha akademisk medicin. Alltså, att man politiskt vill ha det, tar som jottar pengar till att säga, vi tror inte betala det, vi ser inte eis leverera det. Ska man ha några ambitioner, ska det politiska skipan och lässkipan säga, vi vill att till granska, vi kräver att till granska, vi kräver högre kvalitet, vi kräver att tid samarbeta med öron och det har du video när ta Marna presenterar sin data. Vi vill gärna samarbeta vi hur krappa är i norra Sverige. Vi kräver att få det samarbete. Så är det här rollmodeller. Det är alltid faktiskt inte viktigt att vi är inte en lite provinshälsoverk eller provinssjukhus 20 kilometer från rundsjukhus. Som kan bara köra en kyckling och en ambulans så köra det i 20 minuter så är det inne till specialisten. Vi är alltså 1344 kilometer från rundsjukhuset. Det vill säga, vi får alltid att kunna sända ett last där ovanse. Och skulle det här som inte blir sändas där, inte eisne få bästa vidger. Tui säger sin provokering ska man huxa sin till kvädgera utlänningar, kvädgera regional akademisera sjukhus ärstan i norra Danmark. Så det finns. Så jag vill säga, hur är det inte politikerna som kräver att få akademisk medicin? Här skulle betala det här. Vi har inte skrivit i Euriksstattmålen vid sjukhusläsarna och vid sjukhusna att ja, de skulle leverera vidger, de skulle leverera sådana operationer och så var de skulle leverera granskning. Skulle man inte kanske omhuxa att man evaluerar i läsarna upp på granskningsparametrar? Hur publikationer har sjukhusläsarna och kan sjukhusläsarna och LS rapportera om från i fjör? Hur PhD-läsarna har LS på nu? Hur vi utlagna har en PhD-grad som arbetar LS på nu till dömes och så framvis. Skulle man kanske haft mer granskare i läsarna som skilt det här som är som nu? Skulle man kanske nödja det är ett moderna århåll, det här man liksom skumpar vinnaliga folk i en bestämd rättning. Skulle man nödja lacknar och hälsogranskare till att göra, eller hälsostarvsfolk till att göra mer granskning. Tog att man till dömes skulle haft en ambition om att 20-30% av EU-lacknar LS hötte en PhD-grad i 2023. Och man hej till så kunde man nästan också kunde man ta eller kanske åren just LS lätt man sjukhus affiliera anten till Froskapsjött för eller lätt universitet är det.
Men alltså fyra affärer han vägen så må man vara enig om några grundförutsättningar. Hvis man inte är enig om det så ska man inte färra han vägen. Men man för det första vara enig om att det är en sammanhang, en sannolikt att det sannolikt är en reell sammanhang i mitten till att det var det som vi kallar akademisk medicin och granskning och kvalitet i sjukhusregning och vidare. Så man är inte enig om så behövs man inte färra han vägen. Och så kan man säga att man må nog vara enig i att ta grundläggande är en sammanhang mellan akademisk medicin och granskning och utrustningar. Och här också om posten sammanhang, det vill säga att man får spara pengar. Man inte blir dyrare, man inte blir billigare. Man kan vidare mer lokalt. Och det är ju instrumentet till att både är ett universitetssjukhus som hör till Tromsø och som har professor så det tror jag att här vilja spara pengar så att jag skulle sända lögna räkningar eller betala lögna räkningar från Tromsø eller från Oslo. Och ta sista är man vi känner att det är en möjlig sammanhang i mitten att ha akademisk medicin och granskning och till att okra skipan i huvud haltbär boradig och på lång sikt. Bär ekonomiskt alltså för vi har råd till inte göra det som är advokat för. Eller intellektuellt. Och i mån till att sjuklingarna blir mer och mer komplexa och vitcherna blir mer komplexa. Till virtuosa nek och Paul Weijer har sagt att allt är så komplext och vi har nekva serlagt det passar. Men jag säger så att träd vi har nekva serlagt skulle vi kanske ha ett jola träd eller ett gira träd som heter akademisk medicin. Vi får en mer bort time. Så vill jag bara avsluta vid en spårning för Procare Center ta nuvarande skipande vi har och hälsoverk här man faktiskt inte från politiska så i hävda krav om att vi skulle leverera akademisk medicin och granskning ta halvbärs ta boradikt vi vill inte kvalitet i framtiden 22, 3, 4 år fram och vi vill inte futting för vi behöver ha råd till det ivist. Tack för det. Takk for Shahin Gaini, ser avhåverst. Og tar man over helt i en slukan professor av fyrlester, så skal man nesten ha oppgård til å henge opp på stovene eller kontoret, og det er Chick Collins, rektare, som nu är av en. Vi låter paddlen ligga. Welcome you to the, not to the university because you've been part of the university for many years, but to the community of university professors, both at our university here in the Faroe Islands and also internationally. Thank you very much. Congratulations and welcome. Thank you. Tack för det. Tack för det. Ja. Ja, så har Froska på Kjellfärja bjöd kaffe och 8-4 och jag hoppas att det blir värande den löte. Tack för att ni kom som. Tack för det.